sagt att det är Johangen. På femte plats blir det Patrik Stang. Och tredjeplatsen Marco Arrio. Och då ska vi se vad det blir som 12 här utav Sörensen och Jette Maikola. Jag tror att det är Rasmus Sörensen som kommer där, ja. Vänta, vad säger du? Du är säker.